Hallå och välkommen tillbaka till Let's Play Zelda 2. Och vi är tillbaka. Ja, stack och åt lite hamburgertallrik, om ni nu vill veta det. Men i alla fall, vi är i fjärde templet just nu. Och vi ska se om vi kan klara ut det här templet. Så det här templet ska man hålla sig helst först här i början till höger. För att vi ska gå som ett slags E typ. Som jag pratade om i ett annat avsnitt. Hör då, nu håller han på det. Okej. Så vi ska se hur det här avsnittet går. Jag kommer nog antagligen inte spela in så jättemycket mer idag. Jag ska försöka spela in resten av det här templet. Och så hämtar jag en heart container. Så kanske jag fortsätter någon annan dag. Så. Mycket sådana här skelett här i början. Men de klarar vi av ganska så lätt egentligen. Här har jag för mig att det smartaste är att välja jump. Jag tror det, för att det finns det hoppet där. Man kan klara det utan jump, men det är ett väldigt jobbigt hopp också. Liksom om det, man skulle ramla ner och det är jobbigt att gå runt och allting. Så att, ja. Så här fortsätter vi. Ingenting som kan knuffa ner oss riktigt än. Det kommer att komma. Han hoppar ner. Det var skönt. Slipper vi att slåss mot honom med. Så, här har vi en nyckel. Här har vi en potion. Det kan vara bra att ha. För det är skönt att få fullt liv. Hoppas hoppa ner. Bra. Slipper jag att slåss. Hur mycket liv har jag? Okej, jag får ta mina två liv där. Här kan man alltså jump bara för att liksom vara säker på att man klarar av hoppen, men okej, jag klarar det. Nu ska vi ner här faktiskt, konstigt nog, men vi ska ner. Så går vi till höger. Det blir lite som ett E som jag pratade om ju, så att jag trodde faktiskt jag skulle ta båda där, men nej, tog jag två träffar också. Känns lite onödigt, men oj. Jag vill inte slåss mot två stycken. Så. Ja, en till sån där. Life. Nej, inte sån här. Shield. Vi tar lite säkert liksom. Det lättaste är ju sen när vi väl har. När vi väl har. Mer attack. Oj, vi kommer att börja göra. Kom igen då. Alltså de tar mycket alltså. De här tar väldigt mycket stryk alltså. Men 150 i experience points, det är ganska nice. Men där fick vi i alla fall bootsen. Bootsen gör att vi kan gå på vatten. Och det är väldigt bra utifall att vi skulle dö. Så behöver vi inte gå om hela den här labyrinten. Som jag behövde gå igenom innan vi kom hit. Typiskt. Och jag har inte så jättemycket magi eller så jag kan inte få mer life. Men vi ramlar ner i alla fall och håller till höger. Så ska vi in hit. Och se vad som finns. Jag tror det ska finnas en nyckel till höger. Där finns en sån gubbe också. Då dog jag också. Det är lugnt. Vi har fortfarande två liv kvar. Men lite jobbiga de här gubbarna. Se om jag kan få ner. Så här kan man göra också om man nu vill det. Hoppa liksom fram och tillbaka på hans huvud. Han vill ju att han ska komma till mig. Kom hit då, så. Nice. Sån här jag faktiskt velat grinda. Grinda upp mina levels på. Men jag vet inte riktigt, jag tror inte man kan göra det, för de finns väl inte utanför templen. Så att finns det ingen potion där heller. Men annars har det varit perfekt liksom, de är lätta och slåss mot och allting. Så nu är vi färdiga med E1 som jag pratade om. Så nu kommer vi bara att fortsätta gå till vänster. Wow, kommer sådana här hästhuvuden, jag glömde bort dem lite grann. Jag brukar, när jag går över sådana, så brukar jag hålla neråt också, bara för att skulle jag landa på en sån så, oj, de kan man inte döda utan man måste använda reflekter. Går vi vidare till vänster här.
För vi ska hämta en till nyckel om jag inte minns helt fel. Istället för att landa på hästhuvudet och liksom bli tillbaka knuffad så kan man liksom... Nej, inte sån här. Ja, vad skulle jag säga? Jag skulle säga att man kan döda dem istället. Nu ska vi se om vi kan få likadan tur. Nice, vi fick det också. Så nu... Okej. Grejen är att nu får vi på båda sidorna här. Fast istället för att vi får där nere, där vi är, så... Oj. Ja, nu slipper vi de här. Så det är ett tips i alla fall jag kan ge er. Att se till att ni får såna huvuden där uppe istället. För det är jobbigt när de kommer bakifrån. Liksom, då blir du liksom träffad från både framifrån och bakifrån. Så att det är ett litet tips. Här kan man blocka deras såna, men man kan inte liksom slå tillbaka så att man kan liksom attackera dem. Men det är lugnt. Det är inte riktigt värt att liksom slösa magi på dem. Tycker inte jag, men... Så nu är vi färdiga på den här avdelningen av templet. Går vi till vänster. Tillbaka till liksom början av templet igen. Fast istället går vi till vänster. Så kommer vi dit vi ska. Jag faktiskt innan när jag spelade in det här avsnittet nu så satt jag mig och kollade lite på kartan faktiskt. Jag har kartor utskrivna, har jag haft ett tag. Mycket för att jag gillar Zelda 2. Det är inte så jättemånga som gillar Zelda 2 egentligen. De föredrar kanske Zelda 1 och sånt där. Men jag vill bli bra på det här spelet. Så att... Wow. Se om jag kan döna den här. Så. Så kan man också göra. Man kan landa på den. Här får vi ju 50 experience points. Kommer den till sån här riddare nu? Ja, det gjorde det. Och... Det är lite jobbigt när man får såna här smala utrymmen. Här ska vi också fortsätta bara till vänster. Massa såna också. Det är bara att bara strunta i dem. Är det såna där det kommer huvuden från båda sidorna igen eller? Nej, det var det inte. Jag trodde att jag var... Nej, det är inga såna i alla fall, så att det är ganska skönt. Se om vi kan ta det här hållet istället. Här är ju ett mycket skönare håll att ta. Så slipper vi att gå hela vägen runt där. Så skippar vi honom. Fast vi skulle kunna ta den där experience. Skitsamma. Det var alldeles för långt. Det är alldeles för långt dit. Så nu är vi färdiga där. Nu ska vi åka ner för hissen. Nu måste jag fundera lite nu. Det var... Vänta lite. Vi ska till höger, ska vi. Och ja, jag har faktiskt kartan bredvid mig. Liksom, skulle man glömma bort så är det bara att kolla till höger så har jag den där. Liksom. Det femte templet är det som jag har riktigt dålig koll på. Alltså det... Jag tror jag tar en jump bara för att det här är lite jobbiga hopp som ni kanske kan se. Så att här brukar jag också hålla neråt faktiskt. För liksom skulle man landa på... Nej, inte sån här! Nej! Okej, han blev nerknuffad. Bättre än inte. Okej, nu får vi han med oss. Det är samma sak här med att... Nu slipper vi få någon från vänster eller höger sida. Liksom, så det är ganska så skönt. Okej, då tänker inte ens mig för life kan vi ta. Okej, då går vi till vänster. Så jag kommer, men hallå, så gör jag exakt samma sak. Oh, nej. Nu slarvar jag väldigt mycket känner jag. Hopp. Här kan man också dö om man är lite oförsiktig. Men jag tog det ganska så lugnt.
Okej, nu bara fortsätter vi till höger. Nu är det inte så jättemycket kvar. Faktiskt. Vill vi slåss mot honom? Ja, det är två stycken. Nej! Oh. Nej, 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 nej. Ah, ja, det är lugnt. Jag har ett liv kvar. På det livet så borde jag kunna klara av resten av templet. Men det är nog kanske ganska skönt. För att grejen är att jag måste dö nämligen när jag ska spara. Nej, men kom igen, vad taskigt det här är alltså. Taskigt läge har jag. Alltså, vad är detta? Okej, ta det lugnt. Så. 70, vi tänker inte ta den där påsen. Vi... Det är inte... Det är lite pinsamt om jag skulle dö här nu. Åh, nej! Okej, 100 experience. Jag tror det kommer en till som gubbe, va? Ja. Ta det lite lugnt och liksom hoppa tillbaka. Ahaha. Okej. Så. Oh, är det 200? Okej, nice. Men nu måste vi väl vara i bossrummet. Ja, det var vi. Så då tar vi Reflect. Och vi tar även... Vi tar Life också. Ska vi ta Shield också? Ja, vi tar Shield. Så. Och sen så efter det så... Oj. Ska vi ställa oss i hörnet. Så, det är egentligen det lättaste sättet att klara den här bossen på. För att jag kan inte se något lättare sätt egentligen att klara den här. Sitter man bara nere i hörnet så liksom han dyker upp och det... Man ska bara studsa tillbaka hans magi på honom liksom. Så att... Och jag har faktiskt aldrig sett någon annan Let's Player eller någonting sånt att liksom klara den här bossen på något annat sätt. Så nu ökar vi upp även i attack till 5. Det är skönt. Kan vi skada lite mer i alla fall. Så nu är vi färdiga faktiskt med fjärde templet. Nu har vi bara 2 tempel kvar innan vi går till Great Palace. Eller Stora Palatset. Okej, jag tror att jag går och hämtar Magic Containern. Eller Heart Containern är det. Sen avslutar vi avsnittet. Tror jag vi gör. Så. Färdig här. Kan man gå ner på vatten liksom. Det är ganska coolt. Så nästa tempel eller palats ligger faktiskt här. På en ö. Där ser ni. Men vi ska upp här någonstans. Glöm alltid där. Och så. Och. Här. Magi. När räknade samtidigt som vi gick ut från templet. Så nu har vi även level 6 i magi. Plus att vi fick en till heart container. Så att nu har vi bara en heart container och en magic container kvar i hela spelet att hämta. Och de vet jag var de finns och allting sånt där. Så att det är ganska lugnt. Det är ganska lugnt. Men i alla fall, jag kommer att avsluta avsnittet här. Så i nästa avsnitt av Let's Play Zelda 2 så går vi in i femte templet. Så tack så mycket för att ni har kollat. Vi hörs nästa gång. Ha det bra. Hej då.